Hallå! Välkomna till min inspelade lektionsserie om processrätt. Det här är en lektionsserie som jag kallar för Processrätt 2 för att visa att det är en lektionsserie som jag använder i lite mer avancerad processrätt än den mest grundläggande. Jag har alltså lite mer grundläggande processrätt också inspelat. Jag brukar använda den här lektionsserien i kursen Rätten och samhället. Som ni ser här så består processrätt 2 av tre delar. Och det här är den första delen som är lite allmänna regler kring processrätt. Och sen kommer det komma mer detaljer kring brottmål i del 2 och tvistemål i del 3. Men alltså först lite allmän introduktion till processrätt. Vad är processrätt för någonting? Ja, man skulle kunna säga att processrätt är spelregler för hur polis, åklagare, domstolar, advokater och parterna i en rättslig process ska agera. Det är alltså regelverket som styr den rättsliga processen, och det är ju kanske ganska logiskt eftersom det heter just processrätt. Man kallar det här också ibland för den formella juridiken. Den formella juridiken till skillnad från den materiella juridiken eller materiella rätten. Om vi börjar kanske med den materiella rätten så är det det som jag håller på att prata mer om i mina andra inspelningar där jag alltså pratar om enskilda rättsområden och reglerna för enskilda rättsområden. Det kan vara allmän avtalsrätt, det kan vara köprätt, det kan vara hyresrätt, det kan vara straffrätt, konsumenträtt, you name it. Och då vet ju vi att det finns ju en massa juridik som reglerar då de här enskilda rättsområdena. Alltså detaljreglering av vad som gäller i en viss given situation. Det är då det som vi kallar för den materiella rätten. Den formella rätten, den har då inte regler om de specifika rättsområdena på samma sätt. Utan det är helt enkelt spelreglerna, ramen för när det inom den materiella rätten uppstår ett problem som vi behöver lösa, då innehåller den formella juridiken regelverket för hur de här problemen ska lösas. Alltså hur processen ska gå till, därför processrätt. Vi kommer i den här lektionsserien prata ganska mycket om begreppet rättegång på olika sätt. Och rättegång är den metod som används för att lösa ett juridiskt problem av en opartisk statlig myndighet. Och där har vi till exempel våra allmänna domstolar som är en sådan opartisk statlig myndighet. Vi kommer dela in det här lite i olika delar. Och ibland så pratar man om rättegången som det som händer i domstolen. Vi tar till exempel ett brottmål som ska lösas i tingsrätt. Då pratar vi ibland om rättegången som själva förhandlingen i tingsrätten. Och det är en förenkling som man gör. Egentligen så är rättegången även den del av problemlösningen som sker innan man sitter tillsammans i tingsrätten och försöker lösa det här problemet. Så själva förberedelsefasen räknas också in i begreppet rättegång. När vi kommer till behandlingen av ärendet i då till exempel en av våra allmänna domstolar, då pratar vi istället om huvudförhandling. Huvudförhandlingen är alltså en del utav rättegången. Jag kan säga, det här kommer vi prata om då, att man bedriver ju massa arbete innan man kommer dit, förberedelsearbete. Parterna förbereder sig på olika sätt i ett tvistemål. I ett brottmål så är det ju åklagaren som kanske driver en förundersökning, och under den tiden så kan man också säga att
att i alla fall i vissa delar av den så pågår rättegången. Sen har man huvudförhandling och sen så avslutar man huvudförhandlingen och sen så når man, så sammanträder rätten om det då handlar om domstolsärende som ska prövas. Och sen meddelas dom helt enkelt efter det. Men det kommer mer detaljer kring det där längre fram. Men det kan vara bra att känna till att om vi använder ordet rättegång så kan det alltså betyda mer än bara själva huvudförhandlingen. Ja, såklart så pratar jag före min presentation som vanligt. Det har jag då redan sagt. Vi kan dela in processrätten i lite olika delar, någon form av struktur på processrätten. Vi har allmän processrätt, eller rättegångsbalksprocess, som man också kan kalla det. Och inom den allmänna processrätten så har vi till exempel straffprocessrätt och civilprocessrätt, som vi kan dela in i till exempel här dispositiva tvistemål och indispositiva tvistemål. De där begreppen ska vi prata mer om när vi kommer till tvistemålen i del 3 i den här lektionsserien. Eller ja, förlåt, inte just i den här lektionsserien, för denna lektionsserien är del 1. Sen kommer jag då komma med en ytterligare del senare, en annan lektionsserie som då behandlar brottmålet och avslutningsvis, så fort jag hinner, också en del som handlar om tvistemålet. Här blev det lite konstigt. Indispositiva tvistemål kommer vi prata om bland annat gällande familjerättsmål på olika sätt. Vi har det som heter specialprocessrätt. Till specialprocessrätten hör till exempel utsökningsrätt. Jag kan pausa lite grann på utsökningsrätten där. Det kommer jag inte prata om i den här lektionsserien och kanske inte så jättemycket heller senare faktiskt i de här tre delarna av processrätten. Däremot så har jag ett delmaterial kring utsökningsrätt i en särskild, en speciell, en enskild inspelad lektionsserie om just utsökningsrätt som ni kan hitta på min YouTube-kanal. Summarisk process pratar jag också om lite grann i anslutning till faktiskt att jag pratar om utsökningsrätt. Kronofogdens arbete. Ibland så summariska processer handlar om att vi vill effektivisera och inte pröva allting i domstol, utan ibland kan andra myndigheter gå in och bistå då med att avgöra ärenden. Till exempel så kan Kronofogden då agera som en sådan myndighet för att snabba på processen lite grann i vissa fall. Det där har jag som sagt var då också pratat om i en annan enskild lektionsserie. Konkursrätt, samma sak, pratar jag lite grann om i en annan inspelad lektionsserie. Kommer jag inte ta så mycket i den här lektionsserien och inte i de andra två delarna i processrätt 2 heller. Skiljemannarätt kommer jag nämna lite kort, inte något jättemycket kring det heller faktiskt, när vi använder skiljemän för att lösa problem istället för att gå via domstol. Förvaltningsprocessrätt kommer det inte heller bli så väldigt mycket av. Vi kommer att prata lite grann om förvaltningsdomstolarna, men i övrigt så överlåter jag förvaltningsprocessrätten till andra delar längre fram. Det har jag faktiskt inte spelat in så mycket om i dagsläget heller. Där har vi processer om skatter till exempel, eller migrationsrätten avgörs av migrationsdomstolar. Och så vidare. Förvaltningsrätt handlar ju om när staten och dess olika aktörer och underliggande myndigheter och etc. fattar beslut som påverkar enskilda rättssubjekt. Till exempel när Skatteverket fattar beslut som påverkar mig som enskild eller när Migrationsverket fattar ett beslut. Då kan vi få de här prövade, de här besluten i då våra förvaltningsdomstolar, som vi alltså ska prata lite kort om, men själva förvaltningsprocessen kommer vi inte prata så mycket om. Ja, nu blev det ju lite fel här. Men
Det får vara så. Ibland så, ja, den här ska ligga här uppe. Jag säger inte så himla mycket om det. Ni får ha överseende med att det blir lite tokigt ibland i mitt presentationsmaterial. Varför har vi processrätt? Vad är syftet med processrätten? Ja, dels så gäller det då att skapa den här handlingsdirigeringen som jag pratat om, eller på något sätt spelreglerna, ramverket för hur vi ska handla, alltså agera för att lösa ett uppkommet problem. Och vem är det som får den här handlingsdirigeringen? Jo, men det är ju du och jag såklart. Vi kan ju vara parter i ett tvistemål till exempel, och då behöver ju vi veta vad som förväntas av oss i olika delar av processen. Jag kan ju också vara tilltalad i ett brottmål eller en målsägande i ett brottmål, och då kan jag vara intresserad av att veta regelverket kring hur brottmålet går till. Så vi kan alltså med hjälp av processrätten få vägledning i hur vi ska agera. Och såklart får ju också de yrkesverksamma juristerna som jobbar inom domstol till exempel sin vägledning i processrätten. Där kommer vi märka att rättegångsbalk fyller en väldigt viktig funktion. Upplysande och informativ funktion. Ja, det ligger väl lite grann i det jag pratade om här, alltså att vi behöver få kunskap om hur processer går till för att vi ska förstå vår roll i processen. Och som jag sagt innan så förverkligar då processrätten den materiella rätten. Det är där vi hittar spelreglerna för problemlösningen inom den materiella rätten. Man kan också säga att processrätten har till syfte att kontrollera att regler efterföljs och att de hänger ihop på det sätt som är tänkt att göra. I andra delar av mina lektionsserier vad gäller juridik så pratar jag om till exempel rättsregelhierarkin. Att vi har en hierarkisk indelning av våra rättsregler på olika sätt. Om vi bara tar den svenska författningen då och pratar om grundlag, lag, förordning och myndighetsföreskrifter eller myndighetsregler, så vet vi att de här hänger ihop i en hierarkisk indelning på så sätt att grundlagen har vi liksom i toppen som den mest centrala och viktigaste delen av den svenska spelreglerna av rättsreglerna i Sverige. Och under grundlagen så ligger lag, och under lag så ligger förordning, och under förordning ligger myndighetsföreskrifterna. Sen har vi lite andra rättsregler som rättspraxis som kan ligga lite svävande utanför det här och ibland har väldigt stor betydelse, ibland har lite mindre betydelse. Och då kan man säga att domstolarna utgör någon form av kontrollorgan för att kontrollera att det här regelverket på något sätt hänger ihop i den här hierarkiska ordningen. Jag pratar ibland om att framförallt Högsta domstolen eller Högsta förvaltningsdomstolen kan gå in liksom och underkänna lagstiftning för att man helt enkelt tycker att den bryter mot den här hierarkiska ordningen. Man kan ibland se liksom att Högsta domstolen säger att ja, men vi kan inte tillämpa den här lagen på det sättet som vi tror att lagstiftaren vill, för att då strider det mot grundlagen. Och grundlagen går före, så därför så väljer vi då att inte tillämpa den på det här sättet i det här fallet. Samma sak kan man faktiskt göra gällande EU-rätten. Det händer att svenska domstolar går in och säger att ja, möjligtvis enligt svensk rätt så kan det vara på det här sättet, men nu prövar vi det här gentemot EU-rätten också. Och EU-rätten har i många delar då företräde framför den svenska rätten. Då kan man helt enkelt komma fram till att i det här fallet så väljer vi att agera utifrån EU-rätten istället för svensk rätt. Det blir en form av kontrollfunktion det också. Det finns exempel på där man i HD till exempel har gått in och sagt att hade vi dömt enbart utifrån den svenska lagstiftningen så hade det förmodligen blivit en fällande dom till exempel här. Men om vi ser det i ljuset av EU-rätten så får vi ett annat utfall istället. Det blir en
En kontrollfunktion. Rättsskapande funktionen, ja, det ligger ju också i linje med det jag pratade om här alldeles nyss. När olika aktörer inom processrätten fattar beslut eller meddelar en dom, då skapas ju ny rätt, kan man säga. Då skapas ju ny rättsregel genom att vi får då praxis. Och prövas det hela vägen upp i högsta instans så får vi ju då prejudicerande domar om det är domstol som besluten fattas. Och då skapar vi en ny rätt som alltså ligger vid sidan av lagar till exempel då. Bra, jag är snart färdig med min första del i den här. Jag ska prata lite till domstolsprocess och alternativ tvistlösning då. Det här blir bara en liten introduktion. Kommer det med då. Brottmål har jag nämnt ett par gånger det begreppet. Det är ju när vi som enskilda rättssubjekt, som privatpersoner, åtalas för att ha begått ett brott. Och våra allmänna domstolar då med tingsrätt som första instans prövar om det är ställt utom rimligt tvivel att det som åklagaren, den gärningsbeskrivning som åklagaren lägger fram är korrekt helt enkelt. Och i så fall så döms vi ju till en brottspåföljd, en straffrättslig påföljd. Det kommer som sagt vara då mer om brottmålen, väldigt mycket detaljer kring brottmålen i del 2 i processrätt 2. Sen har vi tvistemålen, det har jag också nämnt. Och tvistemål handlar om när en person, antingen en fysisk eller juridisk person, har en konflikt eller en tvist med ett annat enskilt rättssubjekt, en fysisk eller juridisk person. Domstol helt enkelt prövar, i det fallet inte om någonting är ställt utan rimligt tvivel eller så, utan där har vi andra beviskrav, utan där prövar man helt enkelt vem av parterna gör mest troligt att dens berättelse stämmer. Om jag och en annan person tvistar om huruvida jag har en skuld till den eller inte, så är det domstols, i det fallet också då allmän domstol med tingsrätt som första instans, uppgift att pröva. Är det min berättelse som stämmer eller är det min motparts berättelse som stämmer? Alternativ tvistelösning kommer vi nog inte prata så jättemycket om i den här lektionsserien. Nu sa jag vi här. Jag har den här kursen tillsammans med en kollega, så ni som tittar på det här som är våra elever vet ju om det såklart. Men andra elever som tittar på det här eventuellt kanske inte vet om att vi har den här kursen som ett tvålärarskap. Så ibland kanske jag råkar säga vi, trots att jag sitter här själv. Skiljeförfarande, pratade om det innan. Det är helt enkelt när vi, om jag, det här är ganska vanligt när två juridiska personer ingår avtal med varandra. Två stora företag till exempel ingår ett avtal om en stor affär av något slag. Och så säger man, i avtalet så skriver man in en klausul om att om det blir tvist om det här avtalet, då ska vi inte gå till domstol, utan då ska vi använda ett så kallat skiljeförfarande. Så att det aldrig blir en domstolsprövning. Det här kan ibland i alla fall vara snabbare, mer effektivt än att gå via domstol. Den kanske viktigaste anledningen till att använda skiljeförfarande istället för att gå via domstol, ett tvistemål, är att det inte blir offentligt. Ni känner ju till offentlighetsprincipen, och den ska vi också prata lite grann om i den här lektionsserien. Allting som händer i våra domstolar är ju som huvudregel offentligt, och där har vi och massmedia och andra intressenter då insyn. Det gäller inte för skiljeförfarandet, utan där kan man då lösa tvisten utan att allmänheten behöver känna till det här. Och det här kan vara väldigt viktigt för framförallt stora företag som inte vill att hemligheter de sysslar med, som inte behöver vara några brottsliga hemligheter såklart, utan allmänna affärshemligheter, ska upp i dagens ljus. Däremot så kostar det här alternativet ofta väldigt mycket pengar.
Så det är ju ofta ofördelaktigt för till exempel ett mindre företag att ha en klausul om skiljeförfarande i relation till ett väldigt stort och ekonomiskt starkt företag. Bra, det var det. En introduktion till den här första lektionsserien i processrätt 2.